På Strandvallen en situation i Mjällbys straffområde. Vi ser Mattias Asper där, ska försöka boxa ut bollen. Men då hamnar ju spelaren Kristoffer Telo i skottgluggen. Och Domaren dömer straffspark för IFK Norrköping. Gunnar Heidar Torvaldsson lurar Asper som då går åt rätt håll, men inte når bollen. Janne Andersson kan jubla för IFK Norrköping har vänt. Ett 1-0-underläge till ledning 2-1. Gunnar Heidar Torvalsson senaste målskytt på straff i 69 matchminuten.